Detta är kanske det allra viktigaste avsnittet som jag hittills har gjort här på kanalen Sveriges Forum. Sverige har inte varit direkt inblandad i något krig sedan fälttåget mot Norge som avslutades år 1814. Men nu befinner vi oss tyvärr i en värld som är mer orolig för oss svenskar än vad den någonsin tidigare har varit för oss som lever nu. Åtminstone om du, precis som jag, är född efter 1945, då andra världskriget slutade. Jag syftar på att risken för att krig även ska drabba oss svenskar är större än någonsin. Och även på att de flesta av oss inte alls är förberedda på detta, eller vet hur man ska bete sig i en sådan situation. Det vill säga om kriget faktiskt skulle drabba oss i Sverige. Jag kommer därför i detta avsnitt att ge lite information, tips och råd som ni kan ha nytta av om det värsta, vilket det förhoppningsvis inte gör, ändå skulle hända. Det vill säga om Sverige blir indraget i ett krig, så stanna kvar. Du kommer inte att ångra dig. Med tanke på att innehållet i detta avsnitt även kan hjälpa dig framöver, så är mitt förslag att du, förutom att du tittar nu, även klickar på spara-knappen som du finner till höger precis under eller nedanför denna video. För då kan du mycket enkelt se detta avsnitt igen framöver, det vill säga om du vill eller om det skulle behövas. Jag vill också precis som vanligt uppmana nya tittare att helt kostnadsfritt prenumerera på kanalen. Och jag vill dessutom att alla ni kära tittare gillar, kommenterar och delar detta avsnitt för en ännu bättre spridning. Stöd mig gärna även ekonomiskt genom att swisha en slant. Detta gör nämligen att min motivation till att producera nytt innehåll till kanalen växer, och den ekonomiska biten är också helt nödvändig för att jag ska kunna fortsätta med att arbeta med min kanal på heltid även framöver. Så ett mycket stort tack till alla er som vill bidra. Även företag är varmt välkomna att höra av sig till mig för ett givande samarbete som kommer att gynna såväl mig och kanalen, men givetvis också ditt företag som kommer att få en exceptionellt fin synlighet med tusentals tittare varje månad. Hör bara av dig till mig via telefon eller mail, så tar vi detaljerna därifrån. Nog om detta, för nu kör vi! Det finns naturligtvis väldigt mycket att tänka på i händelse av att Sverige skulle bli inblandat i ett krig. Jag kan omöjligt redovisa eller tipsa om allt, så därför har jag i detta avsnitt valt att koncentrera mig på tre områden.
Nämligen på vad de olika larmsignalerna från VMA eller den så kallade Hesa Fredrik egentligen betyder och vad man bör göra när man hör dessa signaler. Jag kommer också att tala om hur du på bästa sätt tar reda på var du finner ditt närmaste skyddsrum, det vill säga om du inte redan vet detta. Jag har nämligen en känsla av att många svenskar inte har en aning om detta i nuläget. Och som tredje punkt kommer jag även att ge tips och råd om vad och hur man bäst kan vara förberedd gällande material och förnödenheter med mera. Jag börjar med larmsignalerna från Hesa Fredrik. Tyvärr vet jag att detta för samhället extremt viktiga larmsystem inte fungerar tillfredsställande på alla platser i vårt avlånga land. Långt därifrån. Det finns många platser där den inte hörs överhuvudtaget på grund av att den är ur funktion eller för att det inte finns något larmsystem i närområdet på grund av orsaker som för mig är helt obegripliga, och detta är enligt min mening en stor skandal i sig för vårt land Sverige. Så denna lektion om betydelsen av de olika larmsignalerna gäller tyvärr bara på de platserna som den faktiskt kan höras på. 4 gånger om året kontrolleras och testas varningssystemet. VMA, som betyder då viktigt meddelande till allmänheten, eller Hesa Fredrik, som ljudsignalen också kallas. Ansvaret för testen fördelas mellan räddningstjänsten och SOS Alarm. Tidpunkten för testerna är klockan 15.00 den första helgfria måndagen i respektive kvartals sista månad. Så nu under året 2022 har det varit ett test den 7 mars och det kommer att komma nya test den 13 juni, den 5 september och den 5 december. VMA syftar i skarpt läge till att snabbt uppmärksamma allmänheten ifall något allvarligt har hänt som kan hota liv, hälsa, egendom eller miljö. Det kan exempelvis röra sig om gas- eller kemikalieolyckor eller större bränder. Men signalen kan också användas för flyg- eller beredskapslarm för att varna allmänheten för krigsfara eller för luftangrepp. Varningssystemet består bland annat av ljudsignaler som ljuder från ljudanläggningar runt om i landet. Varnings- och informationssystemet innefattar också meddelande i Sveriges Radio P4, SVT, SMS, på internet och i appar eller kring kärnkraftverk vid behov. Om signalen hörs i skarpt läge ska allmänheten gå inomhus, stänga alla dörrar, fönster och om möjligt även ventilation. Man ska även lyssna på Sveriges Radio P4 eller se på SVT eller på text-tv. Man kan även ta del av informationen på webbplatsen krisinformation.se eller via informationsnumret 11313, alltså 11313, och på MSBs hemsida, det vill säga msb.se, finns det ju en karta med placeringen av alla varningstutor. Hesa Fredrik är ett varningssystem som egentligen heter Viktigt meddelande för allmänheten, VMA. VMA utgörs också, som jag tidigare nämnt, av informationsmeddelanden i radio och tv om det inträffar en kris eller om det uppstår en krigssituation. Hesa Fredrik testas också, som tidigare sagt, alltid klockan 15, första helgfria måndagen i mars, juni, september och december. Då ljuder en 7 sekunders signal och 14 sekunders uppehåll, vilket repeteras 6 gånger. Testet avslutas med en 30 sekunder lång signal som betyder att faran är över. Hesa Fredrik finns en ljudsignal på sammanlagt 4500 hustak runt om i Sverige.
Varningen sänds också till fasta telefoner och som sms till adressregistrerade mobiltelefoner eller till mobiltelefoner som befinner sig inom ett visst område. När Hesa Fredrik varnar ska du gå inomhus och stänga dörrar och fönster, och om det är möjligt ska du även stänga ventiler och fläktar. Och jag upprepar igen, eftersom att detta är viktigt. För mer information bör du även lyssna på radio eller se på TV. Sveriges Radio P4 är kanalen som är huvudkanal för VMA, men även andra radio- och TV-kanaler distribuerar varningen. Det finns 4 olika larmsignaler och det är bra att både känna till dem och förstå innebörden av dessa 4 olika signaler. Och här visar jag därför en kortare film som jag har gjort i angående dessa olika läten och vad de olika signalerna betyder, samt vad du ska göra när du hör dessa larm. Förtydliga, och för att du också ska få höra hur ljuden, det vill säga larmsignalerna, faktiskt låter något mer tydligt och pedagogiskt framställt, så visar jag även den korta filmen från Krisinformation. Det kanske inte är så jättekul att titta på, men det viktiga i detta sammanhanget är ju faktiskt att ni förstår själva budskapet. Och det tål att upprepas att ni verkligen har förstått och lärt er skillnaden på de olika signalerna. Viktigt meddelande. Beredskapslarm. Flyglarm.
tar han över. Innan jag lämnar Hesa Fredrik så vill jag också upplysa om vad man med fördel bör försöka få med sig till skyddsrummet vid ett eventuellt flyglarm. Och detta är nämligen vatten i en flaska eller en dunk och mat som tål rumstemperatur. Även hygienartiklar, toalettpapper, mediciner och första hjälpenutrustning. Ta även med varma kläder och någon filt samt värdehandlingar som ID-kort, nycklar, kontanter och kontokort. Och ta även med dig din mobiltelefon med laddare och eller powerbank. Och glöm inte heller att ta med en ficklampa och en nödradio om du äger en sådan. Och både ficklampan och nödradion bör i så fall vara av en modell som du kan använda utan elektricitet. Gärna en så kallad dynamisk, det vill säga en som du kan veva upp. Eller åtminstone en som används med batteri. För man kan ju räkna med strömavbrott vid ett flyganfall. Nu går jag vidare till punkten om skyddsrum. Jag är ganska säker på att många av er faktiskt inte har en aning om vart ni ska ta vägen och därför ska jag nu upplysa er även om detta. I Sverige finns det omkring 65 000 skyddsrum med plats för max 7 miljoner människor. Detta är ett Sverige som numera har långt över 10 miljoner invånare. Detta är enligt mig en stor skandal och det heter ju från myndigheternas sida och jag citerar från MSB:s hemsida. Det är olika hotbildsanalyser som har bestämt var i Sverige skyddsrum ska finnas. Det har alltså aldrig varit ambitionen att bygga skyddsrum för hela befolkningen. Det beror på var man befinner sig om man behöver tillgång till skyddsrum. Slut citat. Denna text är helt vansinnig om ni frågar mig. Det måste väl finnas tillgång till skyddsrum vart man än bor i Sverige. Och det måste väl givetvis också finnas plats för hela befolkningen. Eller hur? Hur tänker myndigheterna egentligen? Jag bara undrar. Ska över 3 miljoner människor lämnas helt oskyddade, vind för våg eller vad? Hur som helst, skyddsrummen är utformade för ett visst antal personer och om man använder skyddsrummet till så många människor som rummet är byggt för så ska man kunna vistas där utan avbrott i minst 3 dygn. Skyddsrummen är byggda för att kunna skydda mot stötvåg och splitter från exempelvis en granatexplosion, brand samt kemiska stridsmedel och även strålning från radioaktiva ämnen. Invånarna i Sverige tillhör inte något specifikt skyddsrum utan man ska ta sig till det som ligger närmast platsen där man för tillfället befinner sig. Och om man inte har tillgång till något skyddsrum i närheten kan man ändå få ett visst skydd genom att gå ner till sin källare om man har sådan i sitt hus eller villa med mera. För det är ju helt klart bättre än inget skydd alls, eller hur? Jag antar att väldigt många av er inte har en aning om vart ert närmaste skyddsrum finns. Och därför ska jag nu genom en kort videosnutt visa er hur man lättast får reda på just detta, alltså var närmaste skyddsrum finns. Jag har också lagt en direktlänk i detta avsnitts beskrivning där du enkelt själv kan söka upp ditt närmaste skyddsrum. Gör det och titta gärna på den direkt efter du har sett färdigt på detta program. Men jag ska nu visa exakt hur du kan göra
För det är lättare för många att förstå om jag visar precis i detalj hur man ska gå tillväga. Och därför kommer nu denna lilla videolektion. Ja, då ska du då börja med att knappa in msb.se, vilket då är hemsidan för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och när du kommer dit så ska du scrolla ner lite grann tills du ser den här rubriken eller underrubriken där det står lär dig mer om skyddsrum, och så ska du klicka på den. När du kommit vidare dit så ska du återigen scrolla ner lite grann tills du ser den här rubriken där det står här kan du hitta ditt närmsta skyddsrum och klicka på den. För då kommer du nämligen vidare till MSBs skyddsrumskarta. Och på den sidan kan du längst upp som du ser här knappa in din adress, vilket jag nu gör med min. Och det är ju Godvärdesgatan 33 i Göteborg. Och när man har knappat in det så kommer det då upp förslag på alla skyddsrum inom 1 kilometers avstånd från dig. Det kommer då att visas både med karta och adresser och även då antal platser som det finns i respektive skyddsrum och exakt hur långt du har till vattnet av dem. I mitt fall fick jag ett resultat om hela 220 olika skyddsrum inom 1 kilometers avstånd. Men då kan man ju också här ändra standardinställningen, är ju 1 kilometer från adressen du uppgav. Men den kan man ju ändra till att visa närmare skyddsrum än 1 kilometer. För själv är jag exempelvis både för lat för att springa 1 kilometer. Men jag tänker också på att många äldre eller de med rörelsehinder, de kan ju nästintill omöjligtvis ta sig 1 kilometer skyndsamt, vilket man bör göra vid ett pågående flyganfall. Så jag drar därför ner inställningen till 0,1 kilometer, det vill säga 100 meter. Och då får jag i mitt fall fortfarande ett resultat om 5 stycken tillgängliga skyddsrum. Och även här kan man då se både kartan exakt var de är, antalet platser i respektive skyddsrum och gatadresserna givetvis, samt exakt hur långt det är. Och i mitt fall har jag bara 6 meter tydligen till 4 av de här 5. Den 7 har jag tydligen 7 meter, så det var inte jättelångt det heller. Men så gör man helt enkelt. Så hoppas ni har nyttat av detta. Jag var ner och tittade på ett av dessa innan jag spelade in denna video, och jag möttes då till min häpnad av en skylt på dörren till skyddsrummet där det stod följande: stängt mellan klockan 20.00 till 06.00 på grund av att utrymmet olovligen utnyttjas på nätterna. Jaha, då får vi väl hoppas att det inte blir några flyganfall på kvälls- eller nattetid. Ja, suck. Vad ska man säga? I och för sig förstår jag delvis fastighetsägaren, då jag vet och har själv sett att många ungdomar med invandrarbakgrund brukar vistas där och röka cannabis med mera, både in i själva trappuppgångarna som i dessa skydds- eller förrådsutrymmen med mera. Jag bor ju mitt i smeten i självaste Biskopsgården, och det säger ju en del kanske. Nu är det ju som väl är ännu så länge inte någon höjd beredskap i Sverige, men om det blir det så ska skyddsrummen enligt gällande regler ställas i ordning inom loppet av 2 dygn av fastighetsägaren, och så blir det väl. Det får man ju åtminstone hoppas på. Men vad ska man då tänka på att ta med sig? Och vad bör man ha förberett hemma i händelse av krig? Ladda gärna hem broschyren Om krisen eller kriget kommer från MSBs hemsida, alltså msb.se. Och direktlänk finns ju även i detta avsnittets beskrivning.
Jag nämnde en del som kan vara bra att ta med sig till skyddsrummet vid ett eventuellt flyglarm lite tidigare i avsnittet. Men nu tänker jag ta upp även det som kan vara bra att redan nu tänka på i vad vi kan kalla för sin hemberedskap. Jag kommer inte att gå igenom allt eftersom att avsnittet då skulle bli onödigt långt, utan jag nämner vad jag tycker är viktigt i ganska korta drag. Men jag hänvisar verkligen till att ladda hem och skriva ut eller beställa hem broschyren om krisen eller kriget kommer. Där står förslagen listade lite mer specifikt, och det kan vara mycket bra att veta i god tid före ett eventuellt krig. Hur som helst så bör man ju ha ett litet förråd av mat, och detta bör ju bestå av varor med lång hållbarhet och som kan ätas utan tillagning, som exempelvis olika slags konserver och krämer, bröd med lång hållbarhet som exempelvis knäckebröd och pålägg på tub som mjukost eller kaviar eller liknande. Man måste ju också ha vatten, och här bör man räkna med ungefär 3 liter per person och dygn. Och vattnet kan ju förvaras i plastdunkar, hinkar med lock eller i PET eller PET-flaskor. Och dessa förvaras ju lämpligen och gärna i frysen så länge som du har tillgång till elektricitet. För fryst vatten har ju en betydligt bättre hållbarhet innan det blir otjänligt. Du måste också tänka på att kunna behålla värmen, eftersom att ett strömlöst hem snabbt blir nedkylt och mycket kallt, åtminstone på höst- och vintertid. Varma kläder, filtar och sovsäckar är bra skydd mot kyla, men man kan även täcka för fönster och golv med mattor och filtar med mera, för då håller sig värmen mycket bättre. Om möjligt så är det också bra att vara flera personer i samma rum, då detta också gör att värmen blir betydligt högre i rummet. Ljus, tändstick eller tändare samt en alternativ värmekälla som exempelvis en gasolvärmare eller fotogendrivna element är ju också att rekommendera. Ett spritkök som man kan laga eller värma sin mat, batterier, ficklampa, radio som drivs med batterier eller vev, mobiltelefon med laddare eller powerbank, utskrift eller handskrivna lappar med de viktigaste telefonnumren, kontanter i lägre valörer och givetvis nödvändiga mediciner i sitt husapotek. Det är ju extremt viktigt att tänka på medicinerna, i synnerhet om du regelbundet använder receptbelagda mediciner för att kunna hålla dig frisk eller för att överhuvudtaget överleva. Det är också bra med lite rengörings- eller hygienprodukter som exempelvis våtservetter och handsprit, blöjor om du har barn eller mensskydd om du är kvinna. Även viktiga papper som ID-handlingar, försäkringsbrev och bankuppgifter är viktigt att hålla koll på. Jag tänkte nu visa min dynamo eller vevficklampa som inte kräver någon som helst strömförsörjning i form av batterier eller liknande. Man bara vevar så här en liten stund och sen kommer den att fungera helt perfekt. Vi hoppas nu att det gör när jag visar också. Ska vi se här. Där var ett lyse. Och där var ett annat. Och den funkar ju klockrent. Efter lite vevande. Krävs inga batterier eller någonting sådant. Det finns som sagt även vevradios, men någon sådan har jag tyvärr inte införskaffat, åtminstone inte ännu. Och dessa prylar är faktiskt inte särskilt dyra. Jag köpte faktiskt denna ficklampan för kanske 15 eller till och med 20 år sedan i en så kallad 10-kronorskorg i något lågprisvaruhus. Jag gjorde en snabb sökning nyss, det vill säga strax innan jag spelade in denna videon, på Google, och jag såg då att vevficklampor går att hitta för ungefär 100 kronor idag.
Och för omkring 300 kronor kan du få en vevbar radio som dessutom har en inbyggd ficklampa och powerbank, det vill säga mobilladdare. Det kan nog vara en bra investering för er som har den ekonomiska möjligheten. Jag är tyvärr inte sponsrad av någon leverantör av sådana här dynamo eller vevbara ficklampor eller nödradios. Annars hade jag mycket gärna sålt sådana här på kanalen. För jag tror ju att ni, mina kära tittare, hade varit en helt rätt målgrupp för en sån produkt. Nog om detta. Och nu tycker jag faktiskt att jag har fått med det allra nödvändigaste om de tre områdena som jag utlovade att prata om vid programmets början. Nämligen om vad larmsignalerna betyder och var du kan hitta ditt närmaste skyddsrum. Och om viktigt material och förnödenheter som du behöver för att klara ditt eget uppehälle under en kortare tid. Avslutningsvis påminner jag igen om att prenumerera på kanalen, det vill säga om du är ny här. Det är ju helt kostnadsfritt, så vad väntar du på egentligen? Jag blir också jätteglad för kommentarer, delningar och för en tumme upp till avsnittet. Och ni som gillar vad jag gör och vill stötta mig ekonomiskt för att jag ska kunna fortsätta med detta mycket tidskrävande arbetet, ja, ni får jättegärna även bidra med en slant, antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Kontouppgifter finns i avsnittets beskrivning. Det är faktiskt endast tack vare er som det fortsatta arbetet med kanalen överhuvudtaget är möjlig. Så ett mycket stort, stort tack till dem av er som stöttar mig ekonomiskt. Och om du har några idéer, tips eller förslag till kommande program, så kan du jättegärna mejla dem till mig på tips@sverigesforum.se. Och nu avslutar jag som vanligt med att säga på återseende.